Att ateister betraktas som så korkade bland teologer beror förmodligen på vårt svartvita förhållande till ploppteorin, som religiösa hanterar som nyanserat. Samuel Faraj ställer sig frågan vad som är mest sannolikt, att bilen är skapad eller att den har uppstått utan en intelligent designer. Här är en annan invändning. Inget kan ha ploppat upp av sig själv, ni skulle inte tro på det. Vi alla människor skulle inte tro på att saker och ting bara ploppar upp av sig själv. Sånt som ploppar upp tenderar att inte ploppa upp av sig själv. Kaniner ploppar inte upp ur hattar av sig själv, det krävs en trollkarl, eller hur? Men den måste ha ploppat upp av sig själv enligt vetenskapen. Så skulle ni tro på mig idag om jag sa att en elefant bara puff ploppar upp framför oss nu? Fast vad har det här med evolution att göra egentligen? Problemet är givetvis att evolutionsteorin är en naturlig förklaring till arternas mångfald och således en förklaring som inte behöver ha några övernaturliga agenter alls, så som Gud. Ja, så då är frågan, varför finns det apor idag då? Det är det som är frågan. Jag vill verkligen höra det från en vetenskapsman som förklarar för oss varför det finns apor idag. Om det var så att vi kom från aporna. Mm. För det är inte ens logiskt rationellt tänkande att påstå något sånt överhuvudtaget, att vi är från aporna. Och om man inte litar på vetenskapsmän så kanske jag som lekman kan förklara. Vi kommer inte från aporna. Man skulle lika gärna kunna fråga att om jag kommer från min kusin, varför finns min kusin idag? Men det är alltså inte därifrån jag kommer. Jag och min kusin råkar bara ha ett gemensamt ursprung lite längre tillbaka i tiden.